serien! Välkomna ska ni där vara tillbaka till världens bästa serie här på kanalen. Idag ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så att det är HV71 säsongklag. Idag vi möter Frölunda och HV ligger 4 i tabellen gentemot då Frölunda ligger 8 i tabellen. Tummen för det. Vi visar kedjorna lite snabbt. Ni får pausa ifall ni vill se dem. Jag kan säga att Armalis kommer stå ikväll om de inte har bytt automatiskt målvakt. Och då sen pausa. Och pausa. Så, där som ni känner. Om ni gillar videon, glöm tumme upp det. Kommentera, prenumerera, slå på notislagar för att inte missa något. Vi kör igång matchen i Huskvarna. Garden är det inte. Där blir ni lurade. April. Det är nästan april nu när jag spelar in den här. Men första det är 2 dagar efter. Men ändå april. I alla fall där Skandinavium ses där. Välkomna till Göteborg. Glenn Hilsen är på besök. Och även HV71. För det är 42 omgången av SHL den här säsongen. Och jag vet gott folk, det är SM-slutspel och sånt när jag spelar in det här avsnittet. SM-semi är det när jag spelar in det här avsnittet. Och jag vet, det är inte jättesmart. Jag borde ha varit klar med de här matcherna för länge sedan. Men nu blev det inte så. Skott kommer! Retur och det är så nära det mål. Och kontrollen har slut på batteriet snart. Jag vill sätta in sladden då. Kom igen nu, Davidsson, och det är Borg Johansson som räddar. Andy Mille tekar. Kom igen, vi har förlorat 2 raka matcherna där, skottet kommer rakt i Johansson plockhandske. HV! Som sagt, vi har revansch. Vi har varit bra mot Frölunda den här säsongen. Och det ska vi ta vara på även nu ikväll. Kommer jag nu. Martinsson! Och det är så nära det mål. Ska vi se vem som vinner den här kampen i Skandinavien publiken. Det är mycket folk idag. Det är fullsatt. Det är många som vill se HV på hemmaplan. Då att hemmafansen då. När HV spelar på deras hemmaplan. Ja, ni vet. TNB! Hittar Martinsson som lägger på skott. TNB! Åh, han skulle passa till netten så han stod helt fri. Kommer Billings. Måste få bort Edvinsson. Westlund. Lägger ut pucken mot Laledja som jagar Eitzel-pucken. Det kommer... Ja, det är... I slagsmål! Eitzel, det är slagsmål! Och ingen fultackling alls, jag får utvisning för det. Jag vet inte var jag får utvisning. Men domaren älskar inte mig. Så det är väl därför. Kom igen nu! Vilsa Victor Eitzel mot Lindbom. Eitzel är inte jättebra på det här spelet om jag ska vara sån. Han är jätteklump och kör med och han trillar för det minsta lilla och... Säg inte att jag fick massstraff av själva utvisningen. Att de får 5 minuter powerplay. För då är det ju helt jävla riggat och de ska inte ens ha powerplay. Jag vet inte ens vad han åker ut för. Han drömmer ett slagsmål direkt efter sin utvisning. 2 minuter och sen får han 5 minuter för slagsmål och det får även Lindbom. Så det är trevligt. Det är trevligt Nilsson. Vi ska få kött av det här powerplayet. Som Frölunda har. Och sen ska vi köta på. Tackling, den är utsökt. 2-1 läge. Skott kommer där istället. Bra anfall av Frölunda. Och HV lägger bara ner pucken. Ska vi se vad som händer här. Westlund tacklar! Det är sinnesfullt att han ligger på pucken. Ja, då är utvisning från ingenstans igen, för det är en bot som drar utvisning åt mig. Det är trevligt.
Jag ska testa den. Det var någon som kommenterar att man kan köra full simulering. Och jag ska testa det i Bikal Skoga och Modo säsongsläge faktiskt. Som kommer efter det här säsongsläget. Då ska jag testa det och köra full simulering. Då ska jag se om bottarna drar utvisningar, för det är helt jävla förjävligt. Att en bot kan dra utvisning åt sig. En, så vi ska se det. Då är det boxplay igen för mig. Tack så jävla mycket. Ska vi se om hur det blir sen då. Och när jag kör full simulering om det funkar. Jag hoppas det. Bra. Martin så kommer inte riktigt med i skridskoåkningen. Och han var alldeles rädda. Nu kommer igen nu Davidsson. Ingen utvisning. Tenenby. Tenenby gör det i mål! Det är 1-0 i boxen med Mattias Tenenby! Det är 1-0! Mattias Tenenby! Jag mål! Mål! Det är mål i box med Mattias Tenenby! Och vi gör mål, det är nummer 23, Mattias Tenenby. Assisterad av Marcus Davidsson och Emil Andrén. I boxplay. Ja, då kör vi igång. Borgman. Ska vi se. Försöker man täcka. Kommer till anfall. Han kommer till anfall i samma boxplay. Davidsson skjuter slagskott. André. Försöker hitta ett bra läge. Får man se teckning. Och vi åter fulltaliga gott av folk om. Close. Mattsson hittar skott och det är bra. Farligt om nummer 21. Lalledja för Mattsson. Lalledja. Så ska hitta över. Och där vet jag inte vad som händer riktigt. Man kan inte flyga så jävla långt av en tackling. Skott. Joel Lundqvist sista säsong och det är powerplay. Powerplay för HV. Det är Joel Lundqvist som åker. Joel Lundqvist åker 2 minuter utvisning för en tripping. Kaptenen för Frölunda. Det är 2 minuter utvisning för en tripping. Det är powerplay, Tyratti. Davidsson. Davidsson drar på skott. Billings. HV backar i trötta. Kom igen Davidsson. Kom igen skott. Ja, då rensar han. Kom igen nu. In med fräscha spelaren. Här är 1 minut kvar. Kom igen nu. Fransson. Hittar över och det mål! Är det billigt mål? Det är 2-0 för Jönköpingsklubben. Ja, det är mål, det är mål. Där var då Andy Miller som gjorde 2-0. Fransson Billings assist. Kom igen nu Sjöholm. Med puck. Långt. Tyratti, det var en fin passning. Tyratti! Och det är mål! 3-0 Tyratti! 3-0 i matchen. Tyratti! Tyratti gör 3-0 för HV. Efter det här friläget, skjuter skott. Får in retur. Det är en Olle Liss. Han skjuter pucken på ryggen och så att den studsar ner i kassen. Det är 3-0 HV. Sjöholm assist. Och det var en riktig jävla fin passning där av också av Sjöholm som ska få en riktigt stor applåd. Fruktansvärt fin passning. Fruktansvärt snyggt mål. Och ja, Tyratti ska få en riktigt stor applåd. Tyratti! Nej, jag går inte in.
Nej, jag kan inte vara långt ifrån det där att den där pucken räknas. Alltså, det måste vara en halv sekund alltså. Det måste fan vara en halv sekund. Då sätter vi igång med den andra perioden. Ja, det var så nära i slutet att HV gjorde 4-0 och Tyre att det blir 2-målsskytt. Men icke sa Nicke. Och då är det igång med... Period number 3. Kom igen nu, kommer Davidsson. Mattsson! Skjuter Johansson rädda. Kom igen nu, Edvinsson. Med puck. Böttger. Försöker passa med honom. Westlund. Tyratti, här kommer Tyratti igen. Tyratti! Tyratti! Skott till mål! Jonas Rättinger gör första målet. Sedan comebacken. Det är comeback idag av Jonas Nettinen. Han gör mål igen för Jönköpingsklubben efter skadan. Första av Jonas Nettinen sedan skadan. Det är 4-0 HV. Vi ska fan inte köra någon jävla defensiv mur. Kom igen, jaga. Tyra till Westlund. Assist. Ja, vi La Legia. La Legia! Bomba pucken på mål. Fuck you. Ah, jag kommer säkert skjuta dem alldeles redan. Och det är bra läge. 13-7 kvar om andra perioden. Och det är 4-0 HV71. Johansson har släppt in 4 mål. Alldeles för mycket i mitt tycke. Kom igen nu. Ja, det hände ingenting där. Kärby, kommer förbi. Kom igen och det är bra läge. In alla, får tackling. Och det är bra läge, men Armalis är snabbare än Frölunda snubben. Halva matchen har spelats ungefär. 4-0 fortsatt. HV på väg mot en seger. HV har som inte haft så mycket självförtroende på sistone. Går lite i dalbana på HVs självförtroende. Skott kommer, Böttger! Och det var 3 skott i rad, men inget av dem var bra. Så, ska den här kedjan fortsätta vara inne för att ge de andra kedjorna lite energi. Davidsson i mål! Jag ser ju det, det är 5-0 i Göteborg! Det är 5-0 i Göteborg! Det är Marcus Davidsson som gör 5-0 för HV. Här, Lina fortsätter att vara inne. För att få energi i de andra nu mot slutminuten. Greco. Här kommer kvitteringen kanske. Och det är bra. Amali som inte är med på den. Kom igen, kom andra linjen in. Trots av fan. Bär han pucken fortsatt i anfallszon. Ah, det är skott! Och Önnerud är så när Önnerud med puck. Fransson. Vi tar skott utanför. Kom igen, sista chansen. Tyratti! Ja, det är bra av Tyratti. Pucken vill inte in och på mål eller överhuvudtaget blir räddad. Och inte heller i mål. Och då är det 5-0 efter 2 spelarperioder. Ska vi se hur det tredje blir. Just nu en håller nolla av Armali, så vi får se hur det blir. HV kommer vinna då den här matchen, det är jag rätt säker på. Det ska hända ett mirakel ifall Frölunda ska kunna vända 5-0 underläge. HV ska vika ner sig som fan. And Mille får tackling. Mattisson. Trycker ifrån. Skott kommer, Amalis. Blockera. Vilken match av Amalis. Han gör ikväll. Fruktansvärt bra spelat av Mantas Amalis.
Det glädjer oss i att vi har en målvakt i alla fall som vill försöka rädda lite puckar. Och vill försöka ha kul i kassa och hjälpa laget mot segrar. La Ledja med skridskåkningen, La Ledja, han fortfarande inte pucken med sig. La Ledja åker skridskor som Jesus gör, går på vatten. Tekniskt sett är det samma sak som de här spelarna gör. Åh, jätteredig av Mata Samalis! Till hjärta, till kvalitet och till kärlek i hans räddningar just nu. Det är kvalitet på hög nivå. Kom igen nu i mål! Michael Butker i mål! Det är 16:e målet för säsongen av Michael Butker. Oj. När man snackar om Amalis borde vi snacka om alla andra HV-spelare ikväll som spelar suveränt och bra hockey, och i alla fall Klaus och Billing som är assisterad för målet även då. Ska ha en lov till det målet. Frölunda vill inte ge upp, men det kommer de få göra, för 6 mål är för mycket att ta i kapp. Det kommer inte gå. Kommer inte gå! Skott! Och det är så nära det mål. Över! Och Dishov räddar alltså. Jag trodde han skulle gå in och knippa in mellan hans två benskydd. Men han lyckas hålla den ändå. Det är halva perioden kvar ungefär. Det är 6-0. HV kommer vinna matchen. Det vet vi redan nu. Men kommer det bli ännu mer mål än 6? Ja, det får tiden utvisas. Och spelarna är trötta så fan. Här kommer en sen kanske. Trött HV-lag. Kaja Frölundas reducering. Ja, det är bra räddning av Amalis. Det är Kaja reducering där. Trött HV-lag. Ja, bra räddning igen om man tar Amalis i kassen. Kom igen, och det är bra räddning. Kom igen. Amalis redan igen. 6-0, 2-35. Mattias Amalis redan puckar just nu. Ska han hålla nollan? Det får vi se. Det är 1-46 kvar i boxplay. Frölundas boxplay. Amalis har redan 17 skott ikväll. Bra räddning av Amalis. Trött HV-lag. Så har vaken mycket skridskor. Amalis räddar. Byta spelare in med fräscha nya. 1.52 kvar matchen. Teckning. Önnerud förlorar och det är mål. Nej, jag ser inte att han förlorar den teckningen. Önnerud. Och det hade väl Amalis avgjort, tror jag. Men det är mål, han skjuter skott på mål och den går in och görs i första. För säsongen verkar det så. Amalis håller inte någon, man gör en riktigt jävla bra match. Skott, och det är farligt. Skott kommer, La Ledja! Kom igen nu, 43 sekunder kvar, HV kommer vinna matchen. Skott i mål! Joey La Ledja gör 7-1 i matchen! 7-1 för HV, Joey La Ledja! 12 för mål för säsongen, 19-22! Han gör 7-2 på lång distans, han skjuter prickskjuter in pucken bakom Dishov, och det är 7-1 ledning för bortalaget. HV kommer vinna matchen. Det är 38 sekunder kvar. Det finns ingen tid att göra något annat än att förlora för Frölunda. Skott! Kom igen nu. HV blå. Oskar ingen slå. Tja-la-la-la-la-la-la-la. Tja-la-la-la. HV blå.
Och ska ingen slå. Tja la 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 la. Tja la la la. HV blå. Och ska ingen slå. Och HV vinner matchen i Göteborg. HV vinner matchen mot Frölunda. Gott folk, om ni gillar videon får ni jättegärna ge den en fet like. Kommentera, prenumerera så bor ni sitt för klockan för att inte missa någon. Vi har oss i nästa video. Ni är fantastiska. Ni får en super och ses vi. Ha det fett och hej då så länge.